Hej alla fina, jag hoppas att ni mår bra. Hej alla mina fina, jag hoppas att ni mår bra idag. Idag så ska jag göra något fett random. Jag ska se, för jag har alltid velat se det här. Jag vill se vad som händer när jag spelar död framför mina katter. Så att det tänkte jag göra och se om de ens bryr sig eller om de bara kommer gå förbi mig. Och med det här så tänkte jag också sätta tid på hur lång tid det tar för dem tills de reagerar eller gör någonting. Eller ens kommer fram till mig och typ luktar på mig. Så att jag tänkte också visa en fin klocka som jag har fått. Så kom. Så jag har alltså fått en klocka hemskickad till mig. Och det här är ett samarbete med The Movement. Eller Movement. Jag tänkte bara att vi tillsammans öppnar den här. För att jag har så länge velat ha en klocka som är ganska cool. Och inte så här. Alltså såhär regular, ni vet såhär, alltså det känns verkligen som att så här, man ser skillnaden på tjejklockor och killklockor om man går in på typ, ja men vanliga butiker. Så att jag beställde hem en klocka som stack ut ganska mycket för att vara en tjejklocka. Så jag tänkte att nu öppnar vi den tillsammans, fett coolt. Och sen när man öppnar den, okej. Så att här har du jättekola papper. Okej, det är instruktioner. Gud vad cool förpackning. Så du har instruktionen där och sen så har du, nu ska vi se. Da-da-da-da. Oh my god. Hur cool är inte den här? Kolla på den här klockan. Det här ser inte ut som en vanlig klocka som tjejer brukar ha på sig, eller hur? Den är så fin. Om man kollar här. Så är det som en grej man ska dra av. Så det ska vi dra av. Sen måste jag ta bort all plast runt om. Det är jättemycket plast. Förresten, jag har alltid min klocka på höger arm. Hur har ni eran? Oh my god, vad fin. Alltså kolla, jag brukar inte ha svarta klockor. Okej, så nu när jag har satt på klockan så ska jag alltså med hjälp av den här ta reda på hur lång tid det tar tills mina katter reagerar på att jag är död. Tills de faktiskt gör någonting. Så låt oss testa det här och nu. Okej, det gick inte så bra. Eftersom att jag låg i sängen så kanske han tänkte så här, hon ska bara lägga sig. Så nu testar jag hur det blir om man lägger sig på golvet. Lide. Jag låg i 2 minuter och försökte få honom att bry sig om mig. Det gick inte så bra. Och så skrämde jag honom. Min bebis, kom till mamma. Kolla vilken sötis. Hej Ludde. Hej. Min kära Ludde bryr sig inte om något annat än sig själv, sin sömn och sin mat. Kolla. Hör ni hur han spinner? Ska vi gå och lägga oss? Med andra ord, min katt bryr sig inte alls om mig. Är det inte sant, Ludde? Exakt, han bryr sig inte alls om mig, vilket är okej, antar jag. Nej, men seriöst guys, om det finns någon mer ni vill att jag ska testa, förutom att lägga en sån här gurka bakom en katt, för det är jättetaskigt och det kan skada kattens psyke jättehårt. Men finns det något mer man kan göra, så säg till mig så testar jag det. Men annars hoppas jag att ni gillade videon, även fast det inte ens var värsta videon. Men tack så jättemycket för att ni kollade, glöm inte att gilla. Vänta va? Gilla, kommentera och prenumerera. I love you, I love you, I love you. Cause you the boss. For real, want you to show me how you feel. I consider myself lucky, that's a big deal. Why?